sagt om pappa? Jag har ju hört det 1000 gånger. Men ändå. Tzatzikis pappa kommer från Grekland. Det är därför han har så mörka ögon. Jag ska hälsa på honom snart. Man måste såklart se upp för hajarna. Förresten är det ingen fara. För då kommer pappa vara där. Han och jag och bläckfiskarna. Men först måste jag träna. 26, 27, 28. Tjena, mysen. Jag hyrt rummet hos er. Ja, tills jag hittar något eget. Men inte göra. Hur ska man göra för man vill visa att man tycker om någon? Vi ritar hjärtan när jag var lite. Vi söker efter en present till en kvinna. Söker ni något särskilt? Har ni sin fötter? Nej. Den här är väl snygg? Tzatziki, vad sitter du och drömmer om? Det säger jag inte. Ska inte du fråga mig om något? Vadå? Om du har chans på mig. Har jag det? Åtta, 29, 30, 31. 42 sekunder. Rekord! Nu badar vi! Och sist är ni i en... Rätte!